Men de, där är två. Här är en. Det ligger några där ute också. Här är en slav. Hej! Jag måste ta upp allt mitt vikor. Du ber mig ner på dem! Ja, jag är med. Jo, jag hade jackan och sånt med skenäget. Åh! Oh! Jag har spel. Slår du på bröstet? Nej, eller så. Här, ja. Som väldigt bra. Ooh! Ja, men ni röd på väggen. Mig? Ja, men det är syster. Du var underkläder på den ju. Men han! Jag är bodyguard. Du är bodyguard. Det är låst! Det är låst! Vad tog jag gjort? Det är öppet. Jag har hans ögonblick.